Semestern lider mot sitt slut och kanske sitter du hemma och känner så här bara, nej, jag är avundsjuk. Avundsjuk på alla där ute som har skrytit om sina sommarhus och landställen. Jag vill också! Well, I'm here to help you. Jag har letat upp de billigaste landställen du kan köpa i Sverige. Vad vill säga om något passar dig. Och vi börjar med den här gröna skönhetsfläcken för 99 000 kronor i Småland. Ja, det saknas tak, det gör det. Men det är det billigaste landstället, den billigaste sommarstugan du kan köpa i Sverige. Mossgrön! Man får sån. Vet inte vad det är. Är det utedass? Gäststuga? Oh, det är det fine. Då blir det för mycket mögeldoft i första huset. Kan du flytta hit? Här är ju ingen mögeldoft. Visst till och med ström för fan. Du, det jag ska erkänna att det trodde jag inte. Jag har inte tittat på bilderna på förhand. Jag tog bara den billigaste. Över förväntan, måste jag verkligen säga. Litet fönster, liten tavla, kylskåp. Här kan du sitta och skriva på dina memoarer. Någonting säger mig att det inte är lika fint liksom huvudstugan när det inte fanns något tak. Men den här gäststugan är ändå... Ja, nu kommer vi till den här då. Saknas trapp, saknas tak. Fönstret sitter jävligt nära dörren. Man har inte lämnat... Varför sätter man inte det mer centrerat? Det var konstigt. Mer det här jag förväntade mig. Jag ska inte ljuga. Det var absolut det här jag förväntade mig. Mögel. Jag säger att det är mögel här. Massor är det. Det är... Vad har jag inte här? Jo, det är som att det har runnit mögel ner på väggen. Jag tror det finns ett fuktskadeproblem här inne. Det är mycket mögel i tak. Ja, det är mögel överallt här faktiskt. Du får ju... Någonting säger mig att den här bostaden är beyond saving. För sån torki. Här möglar det. Det är ju värre än mögelust för fan. Det är ju helt... Så som något du glömt i kylskåpet lite för länge. Hål rakt in, ventilation. Jo då, men här kan man ju sova annars, eller något. Du får ju nu bara riva allt, tror jag. Jag vet inte ens om stummen går att rädda. Men som sagt, gäststugan är ändå. 100 000 kronor, inte en katastroflocation. Det kan ändå att det är en bra start. Men vi går vidare. 145 000 kronor från den här, alltså det ser ut som stereotypen av en stuga. Det satt ut på, det ser väldigt satt Disneyland ut, men absolut. The Lake Project Premium stuga F09 Jonta. Vet du, detta mitt? Får jag minigolf på köpet? Jag är såld! Jag är såld! För fan äger minigolf? Eller är det någon annan? Är det allmän minigolfbana här? För i så fall är jag inte såld. Jag vill inte sitta här och chilla i min brassestol. Och så säger det någon jävla, det var 10-åring som står här och spelar minigolf. Det vill jag inte veta av! Nej, nej, nej! Då får jag ta stugan och flytta den in i skogen. Högst oklart om minigolfen tillhör eller inte här. Är ju minigolfen borta ju. Vems är minigolfen? Det är en otroligt viktig fråga. Så här ser det ut på insidan. Jag måste ju säga att det är minigolfen som säljer det. Det är ju inte det här. Det ser ut som ett fängelse. Men det får ändå plats ett kök här inne. Jag vet inte riktigt om det är möjligt för stugan så fett liten ut. Men jag antar att det är väl den dubbelsängen då. En soffa och det här, I guess. Det är inga spisplattor så du kan inte laga någon mat direkt. Men ja, det finns el så du kan ha en sån liten man kopplar in i och för sig. Jo då. Men det, ja, den är ju söt annars. Alltså om jag äger minigolf, jag kan också hyra ut minigolf. Sådana puttar och sånt. Tjäna pengar, betala av stugan på det sättet. Kolla! Mallorca-feeling. Jo då. Ja, nej, det är ju inte stort, är det inte. Och jag, som sagt, jag vet inte om jag får ingå minigolf. Denna campingstuga är en mysig, liten och billigare stuga. Som ligger nära vattnet, nära badstranden och nära reception och minigolfbanan. Nej, det betyder att minigolfen inte är min. Då vill jag inte ha det. Vi har den här som basically är ett helt hus. 170 000 kronor i minne Härjedalens kommun. Naturnära. Sjötom. Som man säger. Kanske blåbärsris. Vem vet. Sticks i fötterna när man ska gå ner här och bara... Det finns en brygga där borta. Finns en liten badbrygga. Mycket bra. Kommer in och det är färgglatt. Det är någon som gillar gult och grönt. Det fläckar på golvet. Jag ska inte ljuga. Känns 70-tal. Fast inte det fina 70-talet. Oh, vi har mer färg. Det är mer grönt, orange och det är blått. Och det är... Ja. Det är sån man lagar mat på, ja. Spann. Inget rinnande vatten, eller? Det är nog inget rinnande vatten. Det är spannen som gäller. Oj, oj, oj. Hål. Fläck. Vänta på döden. Ja, jag ska inte ljuga. Det ser inte ut att lukta jättegott här inne. Det är inte det värsta jag har sett. Jag har sett hus som är mycket, mycket värre. Men det är fortfarande... En uppfräschning behövs. Det elementet gör ju inte mycket. Det ser man ju. Oh, nu får sån här riktig jävla supervind den här. Går ju att renovera för trevliga, tänker jag. Här kan man sitta och också skriva sina memoarer. På logen känns det. Jo då, riktig cowboy-stil. Det gillar vissa. Oh, vad är det?
Där får utrymme. Vad gör man här? Här känns brottsplats. Där man ska sortera sina likdelar. Torso här och ben och armar här och... Ja. Ja, det är en bra pin den. Tydlig. Ja, nej. Jag passar på det, Andrea. Vad tror vi om en hel gård för 195 000 kronor? Det blir ju inte mer landställe än en egen gård, tänker jag. Titta, här tänkte jag säga det vid gräs, men... Close enough. Mycket träpanel på insidan. Det ska man ändå erkänna. Men jag tycker det är fint när det handlar om sommarstugor och liksom sommarhus och landställen och sådär. Då är det fint med mycket trä. Vi har trädkonst, eller är det troll där, eller vad är det för något? Jag ser en fot. Gammel tv är det. Shit. En plats där tiden har stått stilla. Jag ser inte mycket eluttag heller för den delen. Oj, fast här har vi en helt annan vibe. Här är det orange plastmatta och fuktskada på vägg. Liten tavla med att vänta på döden. Varför ser tapeten ut så där? Ja, det ser ut så. Är det rätt när det bubblar sig på det sättet? Jag känner mig tveksam. Mer 60-70-tal. Kan behöva uppdateras möjligtvis. Jag ser att duschmustycket ligger där. Varför gör den det? Varför man inte har den? Varför har inte den där så man kan duscha? Jag kör slangen bara. Man har ett badrum till ju. Det är ju badkargrejer. Visst, det här behöver ni också kanske uppdateras, men bättre än förra. Ordentligt toalett, rinnande vatten, sånt uppskattas. Har vi något? Knauset utrymme, känns som man sitter och äter i hallen. Aj, såna här, det är sånt här. Nej, det är båda inte gott. Vad är det som är där? Jag ser att det är någonting där som har uppenbart läckt. Rakt ner i huvudet på den som sitter här. Oj, här är mer, här har det läckt också. Det är bara fucking ruttnar på vägarna. Jag tror ändå att det är någon som har bott här dock, för det är jävla massa grejer här. Så det är någon som bara, I don't give a shit. Är det det här som är källan till fuktskada möjligtvis? Det är mycket tejp på de rören, säger jag. Det är mycket man har försökt laga. Något, det... Ja, lagar jag mat igen, eller vad är det för något? Här inne i pannrummet. Det var ett konstigt ställe att laga mat på. Silvertejp, säger jag. Jo då. Ja, nej, det har... Nej. Än så länge inget som är superlockande, jag ska inte ljuga. Men den här, kolla vad somrigt. 195 000, sommarsverige. Så en blomster och solnedgång. Rött hus, vita knutar. Deppig gräsmatta. Mönster? Jo då, mycket mönster är det. Det är som att sitta i myrornas krig. Jag hade ju tappat det till sist. Då stirrar på de väggarna. Vilken person väljer en sån här tapet? Eller jag antar att de har stått i en butik och som tittar på en sån liten ruta av den här tapeten och tänkt, men den var ändå fin. Men det är de inte förstår när man blåser upp det och liksom hela jävla rummet. Ja, då blir det ju bara galenskap. Men då är det bra att man har det här rummet, så när man tappat det, då sätter man bara så här på den stolen i sin sån tvångströja och bara skakar fram och tillbaks. Oh, det är mycket mönster ute i köket också då. Fan, det blir för på en sån här vägg. Absolut. Alltså om det bara hade varit typ den här väggen, då hade det varit ganska fint. Men när det är typ överallt, it's too much. It's way too much. Den här är bättre i för sig, men det är fortfarande too much. Det är någon som har älskat mönster som har bott här. Då han bara, fy fan, det ska vara tokstål i mönster i vårt enda rum. Man har till och med målat liksom elementet i samma ton. Golvet är i samma ton. Mer mönster, ja. Mer mönster. Någon som älskar de här 60-talsmönsterna. Vad är det för något? Alltså förutom mönsterfesten skulle jag ändå säga att det är ganska bra. Men du behöver ju vara bra på att tapetsera för att det kommer behövas. Har vi någon liten sommarstuga för 195 000? Ser spontant dyrt ut om man tittar på utsidan, men vi får väl se. Du har närhet till vatten, det är ju trevligt. Du får ju fan vada igenom för att ta mycket sånt TBA-vaccin. För att här finns det fästingar, kan jag säga. Och vanka dig igenom fästinghäven för att komma ner till vattnet. Aj, det här ser inte lovande ut, hörre. Nej! 195 000 för den dörren! Termiter. Nej! Nej du, nu känns det som att jag är utomhus fast jag är inomhus. Det är hål i golvet där. Här kommer mössen rakt in. Jag säger vad man säger, äckelpäckel överallt. Den mattan liksom blivit ett med golvet. Fy fan, här luktar det mugget, kan jag säga. Vi behöver inte ens fråga oss om det finns el och rinnande vatten här, för att det ser vi ju att det inte finns. Möjligtvis el, för den här saken har faktiskt en sladd. Men ja, här kan man ju sitta och vänta på döden. Den kommer snabbt här inne, kan jag säga. Jo, men någon form av ström finns det ju, för där har vi något eluttag. Åh helvete, har någon bott här? Det hoppas jag inte att de har gjort. Jag hoppas verkligen att det här har stått övergivet, för helvete vad det ser ut. Ja, här kan man ju sitta vid det bordet om man vill. Det vill man inte. Barskrapat rum, det är liksom, de har ju börjat någon form av renovering här, tror jag, för att det finns liksom inget golv och inget tapet och ingenting. Men det är ju en klein tröst. Vad fan händer med den här vägen? Det håller ju på att kollapsa för fan. En källare jag inte vill gå ner i. Nej, 195 000 för det rucklet. Det kändes mycket. Lindesbergs kommun, jag vet inte. Är det liksom en jävla superlocation? Nej, det var inte fan. Då köper jag nog hellre den här för lika mycket pengar. Karlskoga kommun, 195 000. Ni ser ju, det är ju skog. Det är rött hus och vita knutar i altan. Här kan man sitta i sina plaststolar, såna klassiska. De skulle bara varit vita, så att de är riktigt klassiska. Alla svenskar har haft någon gång. Vi har en quote av något slag. Lite sån latin. Amor.
Vincit Omnia. Jag vet inte vad det betyder. Antagligen något djupt. Det här ser dock fräscht ut, det ska jag ändå säga. Här kan man sitta och käka sin frukost, titta ut över träden. Fan vad trevligt. Lite tråkigt golv kanske med plastmatta. Man är ju inte för det, man har ju hellre trägolv. Men det kanske jag rycker ut den här jävla plastskiten, så finns säkert trägolv under. Jag ser någon mer quote på väggen här, vi får väl se vad det är. Vad är det för något? Vad är det för klump? Jo, radiobil! Radiobåt! Fy fan, här är någon som lever life. Oj. Gammal. Det är gammal spist igen. Det kan man väl byta ut. Det finns ström i alla fall, det är bra. Jag ser ingen vask dock. Var är det rinnande vattnet? Du har så lust att ha hammaren där i köket. Varför är den där? Det känns märkligt. Åh, nu kan vi säga. Enjoy this moment. This moment is your life! Åh, här kan man sitta i den fåtöljen och känna I enjoy this moment because this moment is my life. Och nu får vi översättningen här, kolla. Kärleken övervinner allt. Inte riktigt allt skulle jag vilja mena, men visst. Det är ändå en del obotliga sjukdomar och sådär, men absolut. Liten radio. Oh, det är något form av dass. Det är någon förbränningstid. Jag ser dock en dusch. Jävligt smutsigt här, vad fan är det som händer? Varför är det så äckligt här ute? What kind of nasty is this? Well, mysig altan, I guess. Det är mycket träd i det. Det är ju inte så mycket view. Det är ju bara en väg av träd. Men du vill ju bli lämnad i fred när du är på landet, så att varsågod. Vi har den här pixelfesten för 210 000 kronor. Och när jag säger pixelfest, då menar jag verkligen det. Det här staketet. För det första, vad sjukt att ha typ taggtrådstängsel runt sitt hus. Vem är du? Varför har du dig? Och för det andra, det ser ut som myrornas krig. Bra bild. Mycket bra bild. Det här får mig absolut att vilja investera. Jo då. Jag kan se min framtid här i den här pixelfesten. Titta på den tjock-tiven. Den har antagligen lika bra upplösning som de här bilderna har. Relax-avdelning, yep. Jag anar en bastu. Och här kan man sitta och chillaxa då bredvid brandsläckaren. Ser kommunalt ut. Oh, man sitter jävligt nära den då. Ja, man kommer bränna knäna om man sitter här. Och ligga ner bara bredvid. Bränna sidan. Sen går man ut och tar en liten svalkande dusch i den här. Fan vad gött. Och sen sover man här inne då. Jo då. Ni kunde inte bara köpt en stor matta istället för två små matchande. Nej. Varje sida ska ha sin matta. Oh, vad är det här för något utrymme? Är det här någons mancave? Fy fan, den var deppig då. Helvete vad deppig. Man vet inte, är det ett förråd eller en mancave? Ingen vet. Jag ser en bar. Jag ser en flaska. Så är det så här plastmöbler, de här sofforna. Jag vet, jag tittar på de billigaste grejerna. Men det är ju tråkigt att allting ser ut som fucking skit alltså. Det är... Det finns ju inget, det bästa vi har hittat hittills i den här gäststugan på första huset. Det är typ det enda som har varit fräscht, men visst. Koloniföreningen Linnea, stuga nummer 18, 230 000 kronor i Eskilstuna kommun. Lagar jag mat på den eller? För det vill jag inte göra. Det känns för jävla jobbigt. Jo, soffa. Jo, något obehagligt. Vad är det för något? Ta ner den. Den gillar inte jag. Jag misstänker inget rinnande vatten när jag ser en sån. Ska jag liksom hela badda så? Inget duschande. Nej, varför ska man hålla sig ren? Jo, sniglar. Vitlag, det får hålla. Vampyrerna borta den. Oh helvete, vad är det här för bild? Det här känns ju kidnappning alltså, det här. Nej du. Fy fan. Det här är så sån, du vet, när någon har försvunnit och det enda man hittar är deras gamla kamera. Och det här är liksom sista bilden de tog innan de försvann. Den känslan. Varför har de tagit så mycket märkliga bilder? De försöker vara lite artistic tror jag, men det, jag uppskattar inte dig. Det här är säkert jättemysigt i verkligheten. Att det finns liksom ett växthus där man kan plantera saker. Men när du tar bilden så här, då känns det bara som mord. Det är som ligger lik här. Det här är också inte en enda bild på hur liksom själva huset ser ut. Det är bara massa annan skit. Varför inte säga hur huset ser ut? Ja, det är oroväckande. Pass för mig. Jag Pop Top 50. Bra namn. 250 000 kronor. Här ser det ut som en mysig stuga. Gör det inte det? Dubbla våningar. Är båda våningarna mina eller bor det någon annan på mig? För det vill jag inte. Annars är det ju för jävla intimt. Jag menar, du har inte en granne så långt ögat når. Ska du ha någon som bor fucking ovanpå? Jag menar, du köper ju en sommarstuga för du ska slippa vara i din lägenhet. Då vill jag inte ha lägenhetskänsla igen. Väldigt såhär cowboystuga i övrigt. Uppskattar jag. Den känns också cowboy. Den uppskattar jag inte dock. Åh, helvete vad vilda västern här är. Kolla den lilla eldstaden. Kaminen. Eller vad kallar man så en liten jävel? Yxan. Shit. Vänta, var sover jag här? Du måste ju få båda två. Det kan inte vara något annat. Ingen ström gissar jag. Inget rinnande vatten heller uppenbarligen. För det här är en sån skål där och jag är ute dasset då. Man, känns som kallt på vintern med det hålet eller? Och snöar in. Okej, men du får båda våningarna i alla fall. Ett sovrum där uppe med lucka i golvet. Kök där nere då. Studentmössa.
pingvin. Ja, varför inte? Det här är väl ändå mysigt. Jo, vänta, vad fan är det här för utrymme? Här är nog en stuga till. Här vet jag inte vad det är. Men okej, du får det här också. Inte för att det var mer el och rinnande vatten i denna stugan. Wunderbaum. Luktar det äckligt eller vad är grejen? Tar jävligt skit ut på golvet du. Återigen, yxan bara sådär. Mitt i hemmet. Det är nu alltså vilda västern att laga mat på den. Shit alltså. Det är ju lite coolt, men man har ju orkat typ 2 dygn här. Sen har man ju tröttnat alltså. När powerbanken tar slut. Så, jag åker tillbaka till stan. Här ser jag dock en kran. Det kanske finns rinnande vatten. Ja, det är alltid något. Klein tröst, men ändå. Uff, lägga sig på den soffan. Den är full med insekter den där. Uff, vad den var brun. Nej. Cool i teorin, inte i praktiken. Men vi kan gå lite honky-tonky realness. Vi har en trailer. 250 000 kronor. Det är inte ofta man ser en sån här trailer i Sverige. Det känns ju för jävla amerikanskt. Bra view dock. Jävla magisk view från din trailer. Ja. Alltså det är inte det skarrigaste jag har sett, men det är inte det fräschaste heller. Oklart om du antar att du har någon tank med vatten kanske. Liten vardagsrumsdel. Alltså shit vad amerikanskt det här är. Åh gud. Det är ju lite som har en jättestor husvagn. Alltså det är ju det är. Det är ju en trailer. Men det är ju praktiskt. Då kan du ta upp och flytta på den om du vill liksom bo någon annanstans. Antagligen lite småjobbig att flytta på. Med tanke på att den är rätt stor, men vad fan. Det här är ju lite skall. Vi kanske köper en ny madrass tror jag. Kanske också typ måla om eller tapetsera om här inne. Oh, här var det smutsigt. Varför är det så smutsigt? Det finns toalett. Den antar jag vet inte riktigt hur du tömmer det. Jag vet inte vad det står på för location. Är det en camping så finns det ju så du kan koppla på liksom vatten och sådär. Men står den bara liksom fritt någonstans, då vet jag inte vad som händer med det. Du spolar ut, to be honest. Du är stor ändå alltså. Fan, hur många rum som helst har ett sovrum till ju. Fan, lyx! Okej, då har grannar mitt emot i alla fall. Undrar vad de tycker om att din trailer så här. Åh, för fan, yes, toalett! Vi behöver en trailer verkligen 2 toaletter. Alltså det är ju ingen stor bostad vi pratar om. Men okej, absolut, lyx. Jag är inte ljuga, typ bästa hittills. Alltså skulle jag lägga pengar någonstans, jag hade antagligen lagt dem här. Det är bättre än mycket av det andra vi har tittat på. Det möglar inte åtminstone. Jag ska inte ljuga, det har varit en svag uppställning i dagens video. Många svaga objekt. Men för skojs skull, låt oss titta på vad de rika kan köpa för sommarställe. Har vi ett av Sveriges dyraste sommarhus, 25 miljoner kronor. Där du får pool, tennisbana, någon jävla japansk damm. Alltså, fan mysigt att sitta här dock. Jag ska inte ljuga. De behöver dock rensa på lite sån här algskit. Ska det vara så grönt? Känns det väck. Finns många sittytor. Har vi någon annan liten damm där man kan sitta och käka under trädet? Fan vad mysigt. Vi kommer in i huset och det är gammel Sverige. Det är kakelugn och så vidare. Oh, det är fan mycket mönster. Det är ju matchande dock. Vem har matchande tapet, gardin, duk, sängkläder? Hur får man tag på det? Hur får man tag på en tapet med samma mönster som allt tyg man har? Finns det så här tyg- och tapetbutik? Till och med den rullgardinen är för fan samma. Aja, Det känns som att man är tokig när man har det, men visst. Vi har mer herrgårdskänsla. En riktig sån, nu tar jag en bok från biblioteket. Nu sätter sig och läser Fröding. Eller något. Oj. Grönt kök har vi. Varför väljer folk såna här färger? Det är ju inte fint. Alltså, jag ska inte ljuga, det är inte fint. Det finns fina gröna färger, men det där är inte en av dem. Ett till sovrum, bättre här. Här är det inte samma liksom mönster överallt, det uppskattar jag. Det var beige med heltäckningsmatta, det är bättre. Vi har någon spa-avdelning här också. Det här ser trevligt ut. Trevliga materialval här. Har vi något? Jag vet inte, har det här till spa-avdelningen eller detta något annat rum? Det är lite oklart. Här kan man i alla fall sitta i sin lilla duktfotölj. Chilla satan. Jo, allt detta är samma. Vänta, vad fan är det här för utrum? Det här är ett litet kök. Också. Allting är bara, det är kök och det är lite spa och det är fuktigt här inne eller? Kanske inte är ett spa, det kanske bara ser ut som det. Jag trodde det skulle vara liksom så bastu och sådär, men det kanske inte är, vem fan vet. Det här är nog en gäststuga skulle jag gissa då. Jo, du får restaurangkök, okej. Jag antar att det är någon herrgård där så vi kanske kan hyra ut. Ja, man anordnar bröllop och sådana grejer. Jag fattar. Då får vi in lite cash, det är bra. Logen har vi här, ja. Lite deppet ut, jag ska inte ljuga. Helvete, vad är det här för utrymme här? Det är flera våningar och massa rum och grejer. Har du som ett eget hotell eller vad är detta? Ja, det fick vi inte veta för att det är slut. Ja, fast 25 miljoner, det är ju för jävla mycket pengar, men man kan ju inte säga annat än att, ja, det är ju nice. De rika, de har det nice. Japp, det var dagens positiva slutsats. Vi alla måste bara bli rika för att leva det goda livet. Tack så mycket för att du tittade på videon, var rolig. Ni får ta hand om varandra, så ses vi när vi ses.